Det är lugnt, ni kan vänta lite. Tack! A minute ago I went from A to B. Och sen gick vi ut och tillbaks in i pressrummet och då kommer Jörgen. Jag tror det var en artist som kom. Och då säger Jörgen så här. Vad sa du? Vad du ville va? Min kortläsare hade gått sönder. Here's my love and it's for you all. When darkness comes. Could you please... Jörgen, tror vilken du vill ha. Vilken bil du vill ha. Så vi tog min bil. Alltså, jag blev så förvånad att jag kunde. Ja, du får gärna kalla mig imbecil. Du får kalla mig precis vad fan du vill. I mina ögon